Vill du veta vad Alibaba är för någonting så ska vi ta reda på det nu. Hejsan allihopa och varmt välkomna ska ni vara till den här videon. Det är dags att reagera på en kinesisk egenhet igen och den här gången så ska vi titta på någonting som är ganska nära besläktat till det som vi kollade på förra gången, Singles Day alltså, nämligen Alibaba. Och då kan man ju fundera, är det Alibaba och de 40 rövarna som vi ska titta på eller är det något annat? Jag kan tänka mig att det är något annat och hade jag inte kollat på förra filmen då hade jag inte vetat vad Alibaba var. Men nu ska vi djupdyka in i det här och se vad det är för någonting. Så vill du veta vad Alibaba är för någonting så ska vi ta reda på det nu. Kan vi bara ta en stund för att diskutera de här modehörlurarna? Om ni önskar ett par egna av denna kvalitet som är minst lika estetiskt tilltalande, gör som jag. Köp ett headset, vilket som helst, skaffa ett par barn och låt dem använda ditt nya headset hur de vill en stund. Klart! Ett fantastiskt recept för ett perfekt headset. Nu tillbaka till filmen. The traditional marketplace has seen little change over the past few hundred years. You've got a buyer, you've got a seller, which then leads to a transaction. But over the past couple of decades, things have started to change at an unprecedented pace, and perhaps no company is reshaping that experience more than Alibaba. Alibaba is one of the world's largest retailers. The company has more than 500 million people using its shopping apps every month. And if you're thinking its scale is limited to China, well, think again. It has operations in more than 200 countries. Det är ganska sjukt. Har du som tittar på det här nu hört talas om Alibaba förut? Ganska spännande ändå om det är världens största och jag har inte en susning om vad det är för någonting. The company was founded by CEO Jack Ma in 1999 with 17 other people, and he knew he was onto something big. When I have a competitor like a Google and eBay as a Chinese local company, we can learn a lot, we can improve ourselves. They should be careful of us. Alibaba set the record for the biggest IPO in history, which took place at the New York Stock Exchange in 2014. And this year, Alibaba was the first company in Asia to exceed the $400 billion valuation mark, an honor that it... Tänk då att Beijing är ju en rätt stor stad och även Kina, stort land med den största befolkningen i världen. Och ändå var det Alibaba som kom till den här milstolpen först. Då är det ganska stort. Previously only been held by American companies. Alibaba is amongst other global e-commerce giants transforming the marketplace from this to this. The company is made up of three main sites: Taobao, Tmall, and Alibaba.com. Combined, they have hundreds of millions of users and host millions of merchants and businesses, which means they can pretty much be used by anyone, anywhere, for anything. So how does it even work? Meet our fictional character, Jane. She lives in Beijing. Jane wants to buy a new blender, so she logs onto Taobao. She finds one she likes being sold by, let's say, Chris. He lives in Shanghai and sells the blenders to individuals at a competitive price. When Jane goes to check out, she doesn't use her credit card, she uses Alipay to purchase the item. Think of it like using PayPal. Chris then accepts the Alipay payment from Jane. So where did the supplier Chris get the blenders from? Well, he bought a supply of 1,000 units on 1688.com, the popular Chinese version of Alibaba.com. It sells bulk orders to suppliers like himself. He bought his batch from a manufacturer named Keith on Tmall, which allows businesses to sell wholesale. Keith owns a blender company and production facility in Shenzhen, which produces the items and other kitchen appliances. Previously, Chris only sold to individual buyers in China, but recently he's listed his blenders on AliExpress, which sells to customers outside of China. So now, Laura, who's living in California and found the blender on AliExpress, can also buy it from Chris. And yes, she can even use Alipay too. Of course, importing... Intressant att veta nu då, eftersom att ni är från lite olika länder, ni som tittar på det här. Har ni någon gång använt AliExpress och tjänster från Alibaba förut? Det skulle vara intressant, för det är ju worldwide det här. Products from China into the US is nothing new.
The difference? Now anyone in the world can do it from their mobile device and all through the same company. But it's not only e-commerce. Chris has been selling so many blenders lately that he wants to grow his business faster, but he doesn't have the money to buy more units from Keith. So, Chris uses Ant Financial to get financing. The loan helps him order an extra 10,000 units. So for buying, selling, digital payments, and even financing, you've done it all in Alibaba's platforms. And Alibaba now includes a shipping company, a messaging app, a movie studio named Alibaba Pictures, and more. Så det är ju en helhetslösning. Det här är ju banbrytande egentligen. Precis som han sa från början, grundaren, att det är bara att lära sig från de största och ta lite idéer av allihopa och få en stor fet plattform att göra allting på egentligen. Lär er av de bästa, gör det. Det är nog ett vinnande koncept. Growth is primarily fueled by China's massive population and rising middle class, but Jack Ma wants world domination for the company. That's why Alibaba is investing heavily in companies in other markets as well, most of which are also being pursued by Amazon. The marketplace as we know it has changed forever, and it's likely going to be companies like Alibaba which continue to lead its evolution. Jag tycker om CNBC-filmerna än så länge i alla fall. De är väldigt korta och koncisa. Och det skulle inte förvåna mig om vi kommer att se ännu mer från Alibaba inom en ganska snar framtid. Om det brassar på så här. Vi har ju andra saker från Kina som vi handlar ifrån som vi känner till. Shein till exempel, och det mesta som vi handlar egentligen, det står ju Made in China under, så de måste ju ta sig hit på något sätt. Och ja, via den här helhetslösningen då så kommer det nog blomstra till rejält, det skulle jag kunna tänka mig. Men jag skulle vilja veta, använder ni er utav AliExpress eller Alibaba på något sätt? Har ni hört talas om det förut? Och vad tror ni kommer att hända med det här i framtiden? Kommer de att ta över världen som de vill, eller är det stopp här? Återstår att se, men vad tror du? Är det så att ni tycker om vad ni ser, subscriba på kanalen och ge videon en like. Och så kommer det väldigt stora och intressanta nyheter alldeles strax. Så att det vill ni inte missa. Tack för att ni tittade, så ses vi nästa gång. Ha det bra. Hej då!